Oj, oj, oj. Nu är fjuttel i farten igen. Men nu får du sluta upp med det där oljudet, Pelle. Här låter du som gråt och tannar gnisslar, vet jag. Ja, men Lill-Stina, jag tror det skulle gå mycket bättre om jag fick komma in och spela i köket för dig. Ja, visst ja. Och allra bäst om du fick spela i sängar för mig, va? Nej du, så roligt ska du inte ha, gosse. Nu får du ge dig iväg, annars blir jag uppsatt. Fast jag var här på gården i 25 år. Det är det att hålla konsert då, Pelle? Ja, konserta med jämdan. Hade jag han här som har hittat på den här förbankade fingerorgeln så skulle jag krama targen ur. Ska du kanske spela till mig då? Ja, fy för den där. Ta bara. Vad ska du ha för då? Ja, ge mig 50 öre och slit fanskap med hälsan. Är du vaken, Kalle? Upp med dig då så ska du få se något. God morgon, Kalle Spelman. God morgon. Är du så pass vaken så du kan ta emot ett paket? Ett paket? Just det, ja. Upp med dig nu ska du få se. Håll till godo. Det är kanske bäst att uppträda den här uniformen på lördag år. Då lär det bli applåder om det aldrig hade varit förr. Det är inte meningen du ska sluta utspela med samma, Kalle. Kom ihåg det. Lill-Kalle övade så du höll på att ta eld i fingrarna. Och belöningen kom i form av finare och finare spel. Nu lär det väl bocka det riktigt ljud för farbror Oskar. Nu har du fått ett sånt fint spel. Ja, Kalle, vad tyckte du om spelet? Jo, här är så fint så. Ja, det var ju roligt. Han har spelmansgåvan, pojken. Nej, sanningen. Ja, och överallt så vill de ha någon att spela. Ja, men låt det spela då, vet jag. De bjuder ända upp till 1,50 och 2 kronor gången. Ja, här är pengar här. Ja. Nu när han har fått ett riktigt spel så ska han väl få hålla på. Jag tar och går ut och sätter mig i backen ett tag, mor. Ja, gör det du, Kalle. Nu ska jag spela den låten jag har gjort till dig, Inge. Här är den första bit jag har gjort själv. Och den har du gjort till mig. Här var fin klart. Och här ser vi nu Tithover, kungliga slottet i London, bekant för sina berömda avrättningar, sett söderifrån. Och här ser vi nu frihetsgudinnan, belägen på en island utanför New York, sett österifrån. Och här ser vi nu Lassas Erik Mattsson i Mellangården. Denna sockens kommunalordförande. Sedd norrifrån. Jag kan inte förstå munterheten på denna laterna magika föreställning. Mattsson är väl ingenting att skratta åt. Och här har vi nu en anslående vy från Place de la Concurs
i Paris. Sett underifrån, va? Den ärade publiken tog det vara vänlig att hålla käften under pågående föreställning. Det är inte märkligt vad de hittar på mycket saker nu för tid. Telefon och Laterna Magica och det ena med det andra. Dessutom är så vi vill se folk som rör sig på en docken där duk. Den saken är redan klar. Du språkar du alltid. Jo, det är några storgubbar i Frankrike som har hittat på sådana där levande bilder. Nej, vad säkert. Ja. Jag tar nog Kalle med mig nästa gång jag far ut. Jag tror det blir bättre kommers med lite musik. Ja, man har hört med att pojken är så liten. Liten? Men sen då? Har du sett en 6-års pojk som inte orkar med vad som helst? Utom att sitta still. Ja, det är nog sant. Och så kanske han blir gårdfarihandlare i ett enda tempo. Ja, du har haft mycket fint att bjuda på du, Karlsson. Men det är ont om slantar, säger du. Just det, ja. Ont om slantar. Jaså, jaha. Ja, och då kanske vi kan få bjuda på en liten låt istället. Nej, men pojken är ner och rart ett underverk, vet jag. Dina ligoppa, du Karlsson. Vill jag väl köpa nå av den när pojken din spelar så galet grann. Det där, ja. Ser du den där fina pungon, denna? Ja. Ja, dit ska vi nu. Det är kängen färsken. Ja, då köper vi ett fritt billigt. Det är också gott du hör. Ja, då kan vi utendera både 2 och 3 pier. Först går jag in och då sätter du dig på trappan. Och när jag har varit inne så där en 5 minuter, då klämmer du i för fullt. Rent värt det duker och krasser ditt, Karlsson. Det blir inget köp idag. I alla mina dagar. Hur gammal är du, din puttesnask? 5 år på det sjätte. Och spelar så vackert. Men kom in då, gås, och sitt inte här ute på trappa. Du är allt lite full i fanken, du Karlsson. Ja, du Selma. På den här resan så sålde jag 3 gånger så mycket som på förra. Då har Kalle hjälpt dig bra då. Ja, han förtjänst alltihopa. Lill Kalle Spelman. När Kalle var drygt 8 år gammal hände något underbart. Kalle, kom ut i köket ett tag. Herr Brandersson här, visst får du åka med dig, Kalle. God dag på dig. Jag har hört så mycket talas om dig, Kalle, och nu vill jag verkligen höra om du spelar så bra som de säger. Vill du ta en liten trall? Ja, visst vill jag det. Spela riktigt bra nu, Kalle. Ja, då, mor. Thank you.
Bravo, Kalle. Du kan dina saker nu. Jaha, Kalle. Om far och mor är med på saken så engagerar jag dig till mitt barnkapell. Mot 5 kronor om dagen, fria resor, fritt vivrar och fria scenkostymer. Nå, vad sägs om det anbudet? Heffelborra, säger jag här. Ja, ja, sakta i backarna. Ett gott förslag, men jag tror nog att tänka på ändå. Och en och två gånger. Men far då? Ja, jag lugnade, sa jag. Det är skillnad för dig, hålls med fadern i hemstugorna. En till att ge dig ut kring hela Bergslagen. Och så får vi tänka på skolan då. Men far, skolan slutar om en vecka, vet jag. Ja, det skulle naturligtvis vara bara under julferierna förstås. Ja, inte för jag tror Andersson och man har en gött. Och inte fru och Hanses heller för den delen. Men en är allt lite fundersam innan jag släpper ut en 8-års pojkvaske för att åka äventyr. Ja, här säger jag med. Ja, hos oss är pojken som i Abrahams sköte. Men det är ju klart att ni ska tänka över saken. Men inom veckan måste jag i alla fall ha besked. Här ska nog bli, Andersson. Vår och jag ska tala grundligt om den här saken. Jag vet, då är ni huset som kommer att prata för Andersson. Det var bra det. Då kanske allting ordnar sig i alla fall. Och allting ordnade sig mycket riktigt. Med den påföljd att vi nu hittar Kalle mitt ute på turné. När man inte spelte ovan jord så spelte man under, så att säga. Och överallt applåderar de väldigt. Och nu vill farfar Andersson att jag ska börja hos honom igen så fort skolan är slut fram i maj. Ja, det får vi väl se då det. Imorgon blir det allt att hoppa in i skolbänken igen. Ja, du Kalle, nu är du väl snart en tocken stor artist. Så du glöm bort på far och mor. Jag längtar hem till er varenda dag. Och mest till dig, mor. Succén gav direktör Andersson blodad tand. Se, när turnén nu ska gå genom hela södra och västra Sverige och en bit in i Norge så kan ni ju inte vara klar förrän i mitten av oktober. Tror ni att Kalle kan få uppskov med skolgången till dess? Åh ja, det ska väl gå ordna. Det är ju ett gott ändamål att hjälpa mor och far. Ja, bara han orkar med alltihopa så liten som han är. Men mor har ju snart 10 år, vet jag. Ja, tänk på min Assi då. Hon är bara 4 år gammal hon. Och hon är lika pigg hur vi än reser. Herr Karlsson, jag hade tänkt att vi skulle starta här i Västerås. Så går vi runt Mälaren till Köping, Arboga, Torshälla, Eskilstuna, Katrineholm. Som detta nådens år i början av seklet såg ut så här. Nu kommer lilla Kalle Karlsson här från Julabo att spela ett par solo alldeles ensam. Den turnén blev en riktig långhejare. Genom hela Sydvästsverige gick världen. Bland annat avverkades nästan vartenda kustsamhälle i Bohuslän. Och sedan stack Andersson friskt och fräckt rakt in i Norge. Vi mår bra, men längtar hem, Kalle. Bra och roligt har han, men längtar hem, gör han. Ja, ja. Det är nog så det, i den åldern. Men tänk vad han får resa, och så mycket vackert han får se. Men Charles... Men är det inte lite vågsamt att fara så här på vinst och förlust i Kristiania? Vi har inget engagemang där. Nej, men vi får. Ja, men snälla Charles, du kan vara så säker på det. Var lugn du mor. Vi ska nog provspela oss till engagemang.
Och det ska bli på den största och finaste lokalen också. Kommer Kalle Karlsson att spela alldeles ensam. Han är bara 9 år gammal, men han är dalkarl. Från Julabo gör succé, så sann jag heter Jan Andersson. Framgången blev alltså kallad pyramidal karaktär. Så att sällskapet blir kvar både 1 och 2 veckor. Hör du Kalle? Det är en tarro här som vill tala med dig lite. Tack ska du ha, Kalle från Julabo, för att du spelat så bra. Jag heter Alla Svante. Så tänkte jag höra om jag kunde få träffa dig ett tag imorgon. Jo, farbror, nog var för det. Farbror kanske kom till hotellet våra. All right. Tack, tack. Ett bra spel du har, Kalle. Men du spelar så fint så du skulle ha ett bättre. God dag, då. Nå, hur har ni det då? Bara bra, Hansson. Bara bra. Det är bara det att den faller i farsten här över Kalles musik. Så den rent av glömmer av varför den egentligen har kommit hit. Jaha, du Kalle. Nu vore det bra om du tyckte om min lilla presan. Skulle jag få det här spelet? Ja, var liksom meningen det. Men farbror, är det riktigt sant? Jo, du, det är riktigt sant. Men så det var ett litet villkor. Jag tänkte vi skulle byta spel. Men det är ju ett charmant spel. Ja, jag har inte tid att lära mig hanterat ordentligt själv då. Och Kalle här, han spelar ju så förbaskat bra så. Han förtjänar ett fint spel. Men du får bestämma illa kvickt. Jag lär resa hem till Sverige ikväll. Men det här kan jag inte lära mig spela på med detsamma. Jag lär nog öva flera dagar först. Ja, du får låna mitt enradiga tills du har lärt dig hantera det här nya. Ja, tack så mycket då, farbror. Ja.
är den där nya valsen? Ja, norsk bondebröllopsvals, ja. Så skulle det äntligen bli avskedsföreställning. Men den drog ut en hel vecka. Det var väl succé, va? Ja, jag säger det. Tack ska du ha för god hjälp, Kalle. Och du vet att du är välkommen till oss så fort du kan för skolan. Tack själv, farmor. Ni har varit så väldigt snälla mot mig allihop. Men vi kan... Lill Kalle. Kom man ner dimpandes rakt som en komet utan du skriver. Det glömde jag. Jag hade så bråttom hem till dig. Nu ska vi då ställa dig med kaffe, Kalle. Välkommen hem. Tack ska du ha, Inge. Pass på dig, Selma. Du kanske kan bli släkt med Mellangård. Oj, oj. Det är en blås många ved innan och Tocke kan bli påtänkt. Man kan ju knappast undra på att direktör Andersson inte släppte taget. Som ni hör så har jag tänkt med en långhejare genom hela Norge. Och är du pigg på den, Kalle, så säg bara till. Ja, det beror på far och mor det. Ja, har du rätt det förr så kan du nog redan nu å. Så du får allt bestämma själv. Ja, då är saken klar då, farbror. Topp och belägg, Kalle. Ut efter hela norska kusten gick färden. Ett enda stort äventyr, tyckte Kalle. Ansträngande. Men härligt, härligt. Högsta Norden styrde skosan. Men, det var nu året 1905. Tiderna blev plötsligt mycket bistra och orosmolnen hopade sig över våra avlånga halvö. Har spänningen verkligen blivit så stark på sista tiden, Jakobsen? Ja, men svenskar och norrmän är ju i alla fall bröder. Har du någonsin sett eller hört att de som grejer politiken är bröder? Jag har det icke. Nej, det är nog så sant. Ja, och därför vill jag säga... Om de märker någon som helst demonstration från publikens sida, lytt till gott råd. Bryt turnén och rejt hem. Ja, jag förstår. Och tack för varningen, Jakobsen. Och det visade sig tyvärr att Jakobsen hade spått allt för rätt. Det är bäst att vi packar ihop och reser hem genast. Ja, det är väl inget annat att göra. Två år senare, en kulen decemberafton, då kapellet befann sig i Nora. Det blir ingen föreställning ikväll, Kalle. Oskar är död.
Och detta betydde Kalles definitiva farväl till vännerna Andersson. Nästa gång vi träffar Kalle är han 16 år och spelar på ett café i hemtrakten, närmare bestämt Avesta. Nå, Kalle, har du tänkt på saken? Följer du med och spelar på mina kinematografföreställningar? Här har farbror Forslund neven. Vi ser nu den bittra änden. Och som den ärade publiken märker, för boven erfara att Nemesius Diana aldrig somnar. Paus för vädring av lokalen. Tänd ljuset, Svanberg. Det var en helst maskin att föra oväsen. Det skramlar som ett lugnsiktigt tröskvätt. Ja. Vi är tusan i filmen och lyssnar på Kalle Jula på istället. Dramat löper nu obevekligen mot ett markabra slivet. Vi ser nu här hur som svärtsjukens demimoner river i hjältens själ. Nej, men pojkar, ni ska väl se på filmen i alla fall. Ah, det är bara lort. Det är roligare att höra på dig, Kalle. Från alla håll, hotade av över- och underjordiska makter, har våra vänner endast en utväg. Fönstervägen! Tänd ljuset, Svanberg! Cinematografföreställningen är slut. Till den börjande dansen spelar Carl Karlsson från Jularbo. Vill den ärade publiken vara snäll och hjälpa mig med att ställa i ordning till dansen? Ja! Korsan och tvärsan gick färden. Kalle spelade sig in i svenska folkets hjärtan. I all synnerhet i deras som hade kjolar på sig. Vad i hela friden håller Kalle i huset? Jaha, mina damer och herrar. Då är vi färdiga och börja kvällens tokroliga föreställning. Nej! Undragsspelare då? Vad hokar det Kalle från Julabo? Jag kommer inte Kalle från Julabo så ska vi ha pengarna tillbaks. Ja, pengarna tillbaka! Ja. Visst kommer han. Han har ju aldrig mankerat någon gång förut. Varför skulle han just göra det idag då? Du ljuger din jäkel och vi ska ha pengarna tillbaks! Ja, hitta pengarna och kvickt om ögat! Ja. Lugna er! Jag ska gå ut och se efter om man inte är på väg hit. Mina damer och herrar, Kalle spelhallen. Och då kommer han ju själv med. Det kan ni väl begripa att jag inte har fått något missöde. Kan vi börja föreställningen nu då? Jag sätter igång ångvälten, men kommer inte Kalle så är det bäst du ber en kort bön. Var lugn du, farbror Lux. Vi ska underrätta änkan på ett fint sätt. Tyst. Ja, mina damer och herrar, då börjar vi aftonens föreställning med den fenomenalt tokroliga italienska farsen En orolig natt. Vart den olycklige än vänder sig så stiger det en demon i hans väg. Hör du din jäkla slarver? Är det tid att komma nu? Hela föreställningen höll ju på att gå åt helsike. Det tragiska slutet kan inte bli mer än ett. Du gör inte om det här en gång till. Det råder jag dig till. Men alla tillfälliga flammor flyktade ur Kalles sinne när han en vacker dag återsåg sin barndomsvärmeri Inger. Titta på mig så jag blir rakt förlägen. Jag kan ju inte annat, Inger. Vi ska nog gå hemåt nu, Kalle.
du hört något från Martin då? Ja, han hälsar på så fort han kan. Du vet väl att han går i storskolan? Jo. Vad tänker han bli egentligen? Ingenjör, tror jag. Är det för att slå mig i brädet? Hur menar du nu, Kalle? Du vet precis vad jag menar, Inger. Nej, inte riktigt. Inger, jag tycker så väldigt mycket om dig. Men vi har väl alltid tyckt bra om varandra? Jo, men det är inte allt som förut. Jag tycker om det på ett annat sätt nu. Riktigt. Har du inte tyckt om mig riktigt förut då? Inte så här, Inger. Kalle, vi ska gå hem nu. Vi har väl inte så bråttom just nu, eller? Jo, jag har bråttom. Du menar att du inte tycker om mig någon vidare? Har du gjort så här med många flickor? Har jag det så? Säg aldrig mina allvar. Hur ska jag kunna veta om du menar allvar nu då? Det känner du väl ingen? Kanske inte. Inger, vill du gifta dig med mig? Men Kalle, vi är inte myndiga än. Men om vi vore myndiga så vi fick gifta oss. Men det kan man väl inte veta nu? Vet man det nu så vet man det då också. När den tiden kommer har du hunnit glömma mig 7 gånger om. Jag kommer aldrig att glömma dig, Inger. Och jag kommer aldrig att bli riktigt kär i någon annan heller. Tycker du mer om mig än om Martin? Att du alltid ska komma med honom. Jag förstår du väl att jag vill veta bestämt vem av oss du tycker mest om. Jag tycker nog mest om dig. Vad funderar du på, Inger? Nej. Det var roligt att höra det. Jag är inte riktigt säker på att du tycker det. Hur så då? Du, vad är det du tänker på, Inger? Jo, Kalle. Tänk du bli spelman? Jag menar, har du tänkt på någon annan yrke? Nej, inte än åtminstone. Det är för nu du ska börja, om du tänkt bli någon annan. Du menar att det är ingenting att vara? Bara en spelman. De tycker så, folket. Och du tycker som folket, förstås. Det vore nog bättre och roligare om du blev något riktigt. Jag kanske skulle ge mig till storskola. Som Martin. Om jag kunde begripa vad du ska tjata och tjata om Martin jämt och samt för. Inte menar jag nog illa. Men om jag bara visste hur jag skulle börja. Huvudsaken är att du börjar. Jag får väl försöka då. På Stora hotellet i Norberg försökte Kalle starta sin civila karriär. Han hade nämligen en gammal bekanting där. Jag ska tala med gubben Pettersson. Han är bussig och lätt att resonera med. Det vore bra om du ville göra det. Men Karlsson har ju bara spelat handknar. Kan Karlsson verkligen köra hästar? Ja, då, direktör. Jag har hållit hemma sedan jag var så här liten. Ja. Jag får väl lita på Karlsson då. Provryttar är inte så lätt att göra till dags alltid, ska jag säga. Det blir nämligen Karlssons bästa att göra att köra sådana herrar. Den där bonkamelen skulle inte ha någon framtid på en kapplöpning, inte? Ja, men det är ju inte frågan om någon sån, eller? Hör du, gosse, när du talar till mig så ska du hålla käften. Hur går det för dig, Kalle? Det går fint. Hästarna är ju så snälla så. Så de inte gills att vara annat, ja. Men akta dig för att få den här. Hon är nyinkörd och jäkligt alla vis. Så, jag lugnade nu. Adjö med dig, min vakt. Adjö med dig, bror. Adjö. Adjö.
Och ställ kram. Sätt igång krammen för bäven. Få ångra din satan drömmel. Men grosshandlare var ju hästen som sken och inte jag. Jag har inte tid att mörda dig just nu, din usling. Men vänta bara tills jag kommer tillbaka från Västerfors. Men inte kan grosshandlaren gå ända fram in. Jag går hellre då än jag åker din förbannade skräckexpress. Rosanna Wibach har just inte berättat om färden. Karlsson kan betrakta sig som avfredad. Well, Charles, jag bygger fan, jag menar Kalle. Jag har jobbat i staterna, så jag frågar inte varifrån du har kommit eller var du har varit. Jag fäster mig bara det när du kommer att sköta dig. Jag ska ligga i som en sylmåla nästan. All right, Charles. Du kan hoppa in i gamet immediat, jag menar Bums. Och därför tycker jag, you're evil. Jag menar, du bör kunna ta på egen hand ett riktigt jobb. Och därför ska du få stryka taklistorna på telegrafhuset. Charles, jag menar Kalle. Hur går det för dig där uppe? Fint. Det är bara så förbaskade knoget. Kalle, jag begriper så väl att du vill sluta här. Tack för allt som har varit, Charlie. And good luck to you. Och nu begriper jag att jag inte passar till något vanligt jobb. Jag är nog född till spelman och inget annat. Men Kalle, tror du verkligen att du kan föda bara med att spela? Ja då, och inte bara mig utan dig med. Och barnen våra också om det kniper. Om vi blir man och hustru någon gång. Varför skulle vi inte bli det då? Du vet ju vad jag sa en gång förut. Jo då, att folk inte tycker att en spelman är en riktig människa. Så sa jag inte. Jag sa att de inte tycker att han har en riktigt yrke, sa jag. De får tycka vad de vill. När hösten kommer så sitter jag nog och spelar framför Farbror Forslund genom att det är grav. Vi ser nu här hur som den brottslige söker sin tillflykt till kistan. Befintlig in vid däcken. Ska du vilja träffa sen ikväll, Kalle? Fick du fikon, tackar jag. Ty där uppdyker som så många gånger förut här i livet. Döden i grytan. Julabo kompani lovar ingenting bestämt. Skynda dig, det är bråttom. Olle, nu är fan lös. Spelman löper iväg med jäntan din. Vad, du har bråttom? Du känner inte festman min du. Va? Har du festman? Hon har det, ja. Undertecknad. Och eftersom det är straff på Fagra med henne för andra utom mig, så skulle jag egentligen slå bena av dig, Julabo Kalle. Men du spelar så jäkla bra så du ska slippa smörj. Ja, adjö då. Adjö med dig, Kalle. Nästa synderska som Kalle gjorde bekantskap med var den som populärt benämns den sköna. Och det hände 1910. Du måste vara med i dragspelstävlan, gosse.
Och bästa vägen dit, det är att komma i kontakt med några av pamparna inom din bransch. Först och främst med två svenska amerikanare, Frans Lundgren och Edvard Hellberg. Ja, men hur ska det gå till då? Det ska jag sköta om. Från Julabo, vad är det för en? Kan han spela så bra som han säger, tror du? Äsch, jag tror det är bara bluff. Nej, ser inte det. Det kan ju vara en överdänga också. Nej, jag tror det är bara en sån där hund som kan trevelera sig fram i nöd och näppe. Ja, jag har nog hört tvärtom, ja. Från vidare efter 12. Jag tror vi får passa oss för den där Julabo-grabben lite till mans. Här har vi ju Kalle Karlsson ifrån Julabo. Stig in i firman bara. Välkommen, Kalle. Tack. Välkommen. Mina damer och herrar, vi hälsar er välkomna till detta Stockholmsmästerskap i dragspelning. Varje tävlande spelar två nummer. Prisdomaren utser därefter någon röstning mästaren. Och så är det bara att sätta igång. Nummer ett, varsågod. Och nu, mina damer och herrar, nu kommer den nya kometen på Sveriges dragspelarhimmel, Karl Karlsson från Julabo. Jag spelar nu allt i kameraderna tajken. Polka som heter Nektergalen. Arrangörerna beslutat att ändra på tävlingsreglerna så till vidare.
att Carl Karlsson från Julabo får spela ett extra nummer utom fredag. Jag spelar nu mazurkan Lill och Ringfinger. Julabo är alltså endast 17 år gammal, korad till Stockholmsmästare. Jag bjuder hela knabben på mat och dricka. Vi tar den här 25, hela högen. Det är 2,50 för en kostar 2,50. Ja, det är alldeles för dyrt. Ja, vi tar den i alla fall. Det är gott det. Och men så kostar också 2,50, det är pengar det. Nu följde den ena tävlingen efter den andra och den snälla allmänheten var allt intensivare med på noterna. Arrangörerna var inte sena att utnyttja detta intresse med en påhittighet som slutligen urartade. Man satte igång med alla möjliga, för att inte tala om omöjliga, mästerskap. Ja, de samvetslösaste herrarna utlyste till och med skandinaviska och europeiska, för att inte tala om världsmästerskap. Allt med samma tävlande, ideligen, ideligen. Men hur kan ni annonsera vårt deltagande? När varken jag eller bröderna Gylling har anmält oss. Men nog ska väl Sveriges styvaste dragspelare vara med i en sån här tävling, va? Inte förrän inbjuder likvärdiga dragspelare från utlandet. Ja, så det är omöjligt det, för närvarande. Då får ni klara er utan vår medverkan. Kom det ihåg. Jajamän. Inte en ton från oss om inte tävlingen går efter renhåriga principer. Och vad så följer fasen att ta bort våra namn från affischerna? Det kan jag naturligtvis inte göra. Då förstår jag hela affischupplagan. Den går inte åt. Bort med våra namn bara. Jag tar inga kommandon. Förresten, försök att bevisa att ni inte har lovat att vara med. Storskojare! En fin pojke, va? Jo, och sådana finns det många. Vet ni vad, pojkar? Vi slår oss ihop med Lundgren och bildar en kvartett. Så lurar vi sådana knölar på åtminstone 4 av de bästa spelmen. Topp och belägg, Kalle. Har du sagt det så? Gratulerar till examen, fast det är alldeles för sent. Ja, det är ett helt år sedan nu. Men det är ju alltid roligt att få en gratulation av en gammal kamrat. Nästa gång kanske man får gratulera till förlovning. Varför tittar du på mig? Ut och gammal vana kanske. Annars så trodde jag... Vad trodde du? Att du och Martin... Det är nog för tidigt påtänkt. Förresten tycker jag att vi pratar om någonting annat. Nå, Inger, har du ändrat det? Jag menar... Bara en spelman.
Nej, Kalle, jag har inte ändrat mig. Du spelar väldigt tjusigt. Men man måste tänka på allvarligare saker än det som är tjusigt när det gäller äktenskap. Jo, visst hinner vi till Stockholm tills ikväll. Men det värsta är att vi har konsert här idag. Va? Jo, kanske. Tack ska du ha i alla fall för att du stötte på och varnade mig. Ja. Jaha, gubbar. Ikväll är det mästerskap och Folkets hus besar som vanligt. Och vi är anmälda allihopa. Men det är väl ändå själva faran att man inte ska kunna klämma åt sådana där förbaskade hajar. Kom vi bara dit så kanske vi kunde det. Men då har vi konsert här. Ja, den ska försöka få uppskjuten till imorgon. Gylling, Lundgren och Karlsson från Julabo har behagat infinna sig här ikväll. Men vad ska en stackars arrangör ta sig till med sånt folk? Man kan ju tyvärr inte komma åt vederbörande. Jag får istället önska publiken hjärtligt välkommen till nästa tävling, då jag nog med lämpliga medel ska se till att alla anmälda verkligen infinner sig. Stopp ett ögonblick, mina damer och herrar. Ni känner kanske igen mig. Mitt namn är Carl Karlsson från Julabo. Och här bredvid mig har jag bröderna Gylling och Frans Lundgren. Nej nu, jävel, vad är det då? Stannar vi bara? Allt vad den där lymmen står och pratar där framme, det är bara lögn och skoj. Ingen av oss har anmält sig till den här tävlingen. Vi är inte ens blivit tillfrågade om vi vill vara med. Det är bra, Kalle. Bra, nu har vi i alla fall kommit hit. Men det har vi gjort bara för avslöjande dragare. Och det är helst en gång för alla. Jag betalar vad som helst bara de där herrarna spelar. Åh, det är så dags nu, din jäkla storskojare. Skit bra! Vänta på! Stopp det! Lugna er! Inte för att det skulle skada om en sån där skojare fick ett kokstryk. Men för att den ärade publiken inte ska behöva bli lurade så ska vi spela. Om vi får låna varsitt spel. Då är ju allting bra då. Då får ju den här ärade publiken höra sina favoriter ändå. Ja, det blir inget spel om för att lämna 200 krigar på man åt den där grabbarna. Förstår du? Ja, visst. Ja, det är bland dessa arrangörskojare togs dock av en herre som en vacker dag annonserade att världsmästaren Frosini utmanat alla svenska dragspelare och att Erik Gylling antagit utmaningen. Publiken tog det bemärka att det hela gick till precis så som vi nu visade. Lycka till nu, Jerk. Ja, och ge världsmästaren på tassen bara. Det är min gossel lilla. Men du måste in på scenen snart. Mina damer och herrar, nu tar vi några minuters paus.
Och därefter Erik Gylling mot världsmästaren Pietro Frassini. Jag vill inte vara med på såna här svinerier. Det säger jag rent ut. Då stämmer jag er för kontraktsbrott. Så mycket du vet du. Jag har en vädjan att framföra mitt herrskap. En vördsam anhållan från mästaren. Eller kanske en ursäkt. Han är nämligen så blygsam att han har anhållit att få spela bakom denna speciellt anordnade sidenridå. Däremot har Erik Gylling ingenting emot att få framträda för sin kära svenska publik. Fast han är ju lite nervös förstås. If you like to steal it for them, mister. Si, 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 si. Bravissimo spaghetti Milano. Oh, yes, sir. Of course. Then can we set it go? Si, si. Oh, yes, sir. Let's come up. Mästarens ömtåliga och fina italienska spel har ännu inte hunnit rätta sig efter vårt råa klimat. Men det blir strax bättre. De där makaronigubbarna, de kanske har den där tekniken. I helvete eller? Han låter ju som en maskat i målbrottet. Kvitt ja, jag ska gå in. Men det är bara för att undvika rena rama katastrofen. Ja, jag ska på bara. Nej. Den saken kan vi väl reparera. Stopp och tala allihop. Vi vänder och ger fanskapen en riktig överhållning. Har du sagt det så? Ja, jag ska ge en känga så morsan Hansen får gå med slagruta för att hitta nyllet på. Ja, det är allihopa. Ja. Ja. Här är sista gången du skojar oss. Publiken kommer tillbaka och tänker klå i den här. Finns det ingen vapen? Jo, titta ut där. Vad är det jävel? Vad är det där? På eftersommaren 1913 fick Kalle inbjudan från mörkaste finskogen. Han skulle spela på en, säger och skriver en, så kallad bjudningsdans i Hjälpliden. Tacka tusan för det när klockan är 4 på morgon. Ja, men det är unga pojken, Gasse. Ja, det kan väl ändå. Men igår är vi på ända till klockan 4:30 på morgon. Och i förrgår till 4:30. Och så ett förbannat festande hela tiden. Ja, här uppe i Värmland förstår du väl, vi har roligt. Och nu när vi har fått hit dig, då har vi fått flöjtappa själv. Men imorgon är det slut. Och jag är med väg härifrån. Kommer aldrig på fråga. I morgon ska du hem till mig i Avundsåsen och spela. Jag har redan bjöd en folk. Jag kom hit i Hjälpliden för 14 dagar sedan för att spela på en dans. Och här är jag en. Trivs du inte här då? Jo, visst trivs jag. Ni vet ju inte väl ni vill med allihop. Men får du inte rejält betalt då? Jag tjänar pengar som gräs. Men men vad då för män? Jag har ju andra engagemang att tänka på. Så är jag rädd att bli ihjälfästad. Ihjälfästad?
Det var ett trevligt skäl för att ge sig iväg. Just som Kalle gick och nynnade på den blivande livet i finnskogarna fick han syn på något som i högsta grad stärkte inspirationen. Kalle Karlsson från Jularbo. Jo, hit och slutade. Jo, det är så att vi ligger med ett lag avverkare en bit in på norska sidan. Ja väl, ja. Ja. Och nu skulle vi ha dans och muntration i baracken imorgon kväll. Och då tänkte vi att du skulle spela. Akkurat, ja. Ja, du hör att Olle Gruttum håller med mig. Du kommer väl? Jo, jag gör väl det då. All right. Vi sätter igång 8:00. Med attraktioner som har varit försenat. Akkurat, ja. Ja, och nu undrar vi om du skulle vilja koncertera lite för oss till attraktionerna kommer. Det är klart det. Jag ska sätta igång med samma. Det var bra det. En käpp som rör på benen. Attraktionerna har, som alla kan se, anlänt. Gossar, nu ska vi ta för oss och det lilla som finns. Det här var det värsta slagsmål jag sett i hela mitt liv. Går det alltid till så här? Ja, för det mesta. Fram till segandes. Lördagskvällar uppe i obygden utan brännvin kan man nog inte tänka sig. Vad heter den? Jag har aldrig hört den förr. Undra på det, ja. Jag har nyss gjort den. Jag kallar den för Liv i finskogarna. Men hade jag vetat hur det skulle bli ikväll så hade nog tonerna inte blivit så fridfulla som de nu är. Nu får vi dansa. Mm.
man har möjlighet att få träffa fröken Elsa i Stockholm. Ja, jag har ju mitt arbete där. Nu är jag bara hemma på lite semester. Spel upp nu, Kalle. Ge fan i hjälterna. Nej, nu vill jag inte längre. Vad säger du, jänta? Sista dansen. För nu orkar jag inte längre. Det begriper jag, Kalle. Du har skött det fint. Och du är välkommen tillbaks. Tack för det, Basten. Jo, kunde jag få ställa in spelet mitt och se över natten? Det är så tungt att cykla med när man är så här trött. Lämna skåpet, du, gosse. Här vilar det lika säkert som i Riksbankens kassavalv. Ska fröken cykla hem mot Hjälpliden? Ja, det ska jag. Då får vi sällskap då. Ja, kanske det. Ibland har man tur. Hur så? Att vi skulle åt samma håll, vet jag. Ni ska inte åt samma håll. Fröntimre ska åt det här hållet. Det trodde ni. Ni är så dum så ni tror man gör sällskap med vilken fyllbull som helst, va? Jag ska ge det för fyll... Är det inte roligt att kunna spela så där vackert och göra människor glada? Jo, det är ingen uppgift att ha här i livet. Är det ingen uppgift att kunna bygga upp sina medmänniskor? Det kan väl hända. Men något riktigt yrke är det i alla fall inte. Det är det visst det. Och ett fint yrke till på köpet. Så då tycker fröken Elsa inte att man behöver skämmas för att man är bara en spelman. Skämmas? Nej, vet ni vad? Tvärtom. Ja, det var fridfullt och morsamt igår, va? Det kan man kanske säga. Ja, väl, ja. Ja, farväl då, och många tack. Tack, tack. Tjenare, grabbar. Spelman, tjenare jula på Kalle. Håller ni på skurar? Nej, vi hyvlar på blodfläckarna bara. Det måste vara fint nästa dans. Ja, visst. Det begriper jag. Men efter 14 dagars oavbrutet spelande och festande hade Kalle fått nog. Sortin från Hjälpliden var kanske lite neslig, men absolut nödvändig. Var spirar inte romantikens blåa blomma? Jo, till och med på ett slagsmål i finskogen. Och som ett vårdtecken giver jag dig denna ring. Men den här gången bytte blomsten hastigt nog färg. Blåsipporna blev till flammande brandhillor. Nästa vår när Kalle var hemma på permission. Förlovade. Teknologistuderanden Martin Persson Fors och Inger Mattiasson Jularbo Kärrgruvan. 3/9/1915. Jaha, ja. Så var det med den saken. Ja, lika barn lekar bäst, Kalle. Just det, Amon. Ja, du har det bra som du har det. Elsa är en rar flicka. Mm. Bättre finns inte. Men hur hon ska kunna reda sig på de 30 riksdaler i månaden som kronan består av med. Det är lite marigt att begripa. I synnerhet som det
ska bli smått fram på nyåret. Gud fader har fött så många som min krona orkar med så. Du ska bara vara glad åt barnet. Visst är jag glad. Det var en sak. Men den kan ju bli lite fundersam. Du får ta ut så mycket permission du kommer åt och fara kring och spela. Värnpliktige 15-19-45-15 Karlsson. Han håller om permission lördag söndag innevarande vecka i och för uppträdande och annan ort. Hur skulle det vara om Karlsson uppträdde på den här orten någon gång? Era kamrater kanske behöver lite uppmuntran. Jag vet det, kapten. Men min familj behöver livets uppehälle. Ja visst, Karlsson är ju gift. Det glömde jag. Hösten 1916 fick Kalle ett frestande erbjudande. Under den här affärsturnén ska jag besöka en massa platser i övre Norrland. För att tjäna in kostnaderna för resan har jag tänkt hyra samlingslokaler på de olika platserna och ge konserter på de ställena. Vill ni spela på de konserterna får ni hälften med av inkomsterna. Och det blir inga småslantar, det känner jag på mig. Det är klart att jag har lust. En annan sak är om det går att ordna. I så fall måste jag ju skaffa mig tjänstledighet. Men sen då? Det kan vi väl få? Jo, men så lätt blir det nog inte. Ja, och så vill jag inte spela ensam. Ja, det lägger jag mig inte i. Vill ni engagera en kompis så gärna för mig. Och Kalle fick sin kompis, gamle vännen och kumpanen Kalle Gylling. Skulle de två konsertera i Porjus. Och det fanns bara det här något kylslagna sättet att komma till ort och ställe. Där pågick som bäst det jättelika kraftbygget. De här bilderna är tagna på ort och ställe precis samtidigt. Nej, men vänta. Det ska vara tillbaka. Det är ju en hel tia. Det gör samma. Bara du lirar bra jula på Kalle. Hit och dit genom översta Norrland, över renvidder, på lappmarknader, genom fjällvärd och ödemarker gick färden. Det blev ett prima eldop för det liv som en farande Sven som skulle bli Kalles. Här började hans livsmelodi spelas upp på allvar. Efter imorgon, sen ni har spelat här i Vasselträsk ikväll. Ja. Bara vi kan skaffa mat och logi. Det har varit svårt med det hittills, det vet du. Det går nog bra, pojkar. Nu har vi försökt på 5 ställen, men det är lögn att få någon mat. Ja, hur ska du kunna spela ikväll? Om vi ska gå omkring och svälta? Ta en bit för klaveret, då ska vi köpa varsin sill och varsin kaka bröd. Det ska bli med samma det. Den vänliga diversehandlaren talade också om för pojkarna vad de kunde få kaffe. Riktigt äkta doftande kaffe. Det var på ett ställe som heter Bodells Café. Ja, men det luktar ju faktiskt kaffe.
pappa nu och håll dig goda med det lilla som finns. Ja, det lilla? Det här, det var det godaste vi har fått på år och dag. Men nu finns det väl mat i Stockholm? Nej då, det ligger rött när det kommer i kommissionsmagasinet i Landerholm. Säg, man kanske kan få höra en liten låt efter kaffet. Det ska hon visst få det. Och den låten, den ska komma från svenska hjärtans djup. Ni får stanna här hur länge ni vill och äta riktig mat och doppa riktiga vetebullar. Bara ni tar en liten låt då och då. Ja, men vi är nog tvungna och... Vi är inte tvungna till något. När man har levat på halvrötna kålrötter ett helt år så avviker man på pliktens väg. Musikhandlaren får vänta. Då ska ni få äta upp er. Det ska jag svara för. Nu går det inte längre. Samvetena våra börjar vakna till. Mm, ja, jag förstår det. Men ni är välkomna igen när ni vill. Tack för det. Vi kanske kommer. Utifall inte besikarna slår ihjäl oss nu när vi kommer till Haparanda. Och då brukar man säga. Jag hälsar inte på fehundar. Nej, men på oss kan du väl hälsa. Uppkäftiga jag kan ju vara. Men be om ursäkt för ett sällsynt svinaktiga beteende. Det kan ni inte. Hur skulle vi ha fått andra till det? Du skäller ju ett kör. Och du tycker det är underligt förstås, va? Kom nu, era jäklar. Tre gånger har jag hyrt ordenshuset och fått ställa in ideligen. Att de inte har mördat mig, ja det är mer än märkvärdigt. Ja, det kanske inte hade varit så dumt. Om du säger ett förbannat ord med, så ska jag anmäla dig för polisen. Gör det du, så får vi tillbaka till Bastuträsken och Tin. Va? Kom Kalle, så vänder vi. Ja, är ni inte riktigt kloka ni? Varenda biljett är ju såld till ikväll. Det betyder minst 500 för er det. Sluta upp med att skälla då. Du tycker förstås det är konstigt att man är förbannad, va? Nej, det tycker jag nog inte. Och vi vet nog bägge att vi kanske har burit oss lite illa. Ja. Men ser du, det är inte så lätt för utsvultna människor att stå emot nyckeln och god mat. Ja, kom då era olyckor. Jag får försöka lugna mig då. Kom då. Som Kalles spelmansliv började, så har det fortsatt. Som ett enda brokigt äventyr. Och nu befinner vi oss i Västerås, mitt upp i 30-talet. Vet jag, finns det om till den här skötebarn? Nej, det får Kalle. Du är hjärtligt välkommen som vanligt. Det var snällt sagt. Ja, men sant. Förresten, man ska väl vara högre mot den som drar fulla hus. Om det blir det, ja. Jo, varför skulle det inte bli det? Det har varit det 50 gånger förr. Har jag verkligen varit här 50 gånger? Jo, men sant. Och lika mycket folk har det haft varje gång. Ja, vet du, till landet. Jag kan inte säga hur tacksam jag är mot publiken. De har varit med trogen i nära 40 års tiden. Ja. Ni har varit trogna mot varann. Det är det som har gjort husen, ser du. Hör du, kommer du ihåg hur det inte såg ut här första gången? Ja, för futsingen. Det såg ut här precis som det ser ut nu. Utanför planken. Ja. Så var det överallt där det skulle lägga folk hos park. Ja, det vet väl du som liksom är uppväxt med parkrörelsen. Ja, det var bara stenbackar och skravel och tattartivoligen.
Men vi gick man ur huset, gamla och unga, ibland direkt från jobbet. Ingen hjälp fick vi från högre ort. Tvärtom naturligtvis. Vi fick göra vartenda handtag själva. Men resultat var det att kärringarna gnällde och skällde när varenda karslo försvann bort till parkbygget. Men nu skäller det inte längre. Och vad skulle de skälla på förresten när parkerna ser ut som de gör nu, nästan överallt? Nej, när man har varit med och sett på alltihop så tror man nästan inte att det är sant. Det är sant, Kalle. Otroligt, men sant. Och så slutar vi den här lilla anspråkslösa rapsodin ur en spelmans liv. En sommarafton i Eskilstuna förnämliga folkpark. Jag ska nu föredra mitt gamla välkända nummer, Dragspelet genom tiderna. Jag ska be att få börja med min första komposition. Och den spelar jag på Sveriges absolut äldsta dragspel. Tillverkat i Hedemora 1885. Thank you.